Mokko? Ja? Kör du Azure då? Japp. Som kan, kan du hjälpa mig hitta ut ur, vet du, Ratasur? Okej, vart ska du? Jag ska ut ur Ratasur. Okej. Okej, okay. Men kan du invite mig? Ska vi retrya eller du? Ja, vi gör det. En gång kan vi testa. Kan du vänta på mig? Jag dör snart ändå. Okej, den här gången ska vi sätta upp defense. Japp. Yep. Hoppas att det funkar för mig. Jaha, men de står ju här och chillar på oss. Oh, fan. Gavin, are you feeling better? Ah, alltså är du i det här tutorialen? Nej, jag har kommit ut. Jag gick direkt till Sylvar istället efter jag kom ut ur tutorialen. Ja. Stenhuvud, är ni overfrågade eller har ni gått in i eventet redan? Alltså vi är inne i första story fortfarande, vi lämnar aldrig eventet. Ja. Jag har inte än varit i Ratasum tyvärr. Så jag är lika vilse som dig. Hur kommer jag ut ur det här skitet? Lever du fortfarande där borta? Nej. Ja, jag kajtar dem. Ja, det är bra. Ja, jag kan tillämpa dig till det då. Typ enda sättet man kan ta det där, speciellt den sista nivån, är typ att kajta så mycket som möjligt. Okej, jag får lägesprojekt nu så jag vet inte om jag skjuter eller inte. Speciellt eftersom det är sista nivån så slår de så fruktansvärt hårt. Oh, really? Vi måste vänta här mot dig om du vill vara med. Vart hittar jag så jag kan inte transfera grejer till mina egna karaktärer? Är det någon som vet? Åh, jäklar! Ifall du var upp något? Jag hörde inte. Ska jag flytta över lite grejer till mina svåra? Jaha, banken. Jag får leta. Åh, shit! Vad fan, är du redan död? Hur fan ska jag klara det här? Hur jävla många nivåer är det? Typ 4-5 kanske? För många. Vi har gjort 4-5. Ja, då ska vi sista nivån borde komma snart. Yes, really. Ja, jag känner samma. Vi måste få upp den här kärringen innan detta. Mm. Okej. Okay. Final. Oh, oh shit. Nice. Åh, oh, fy fan. Nej. Det blev också så mycket att göra den där. Man rörlar ju snabbt i alla fall. Man dör snabbt. Fast... Nej! Så Mokko, vi får se. Japp. Yep. Hur det här blir. Ja. Det här fem som har stått. Du råkar inte ha knivar. Ja, har du gjort den här? Nej. Nope. Nej, fan, jag ska rädda. Det här ska fan gå. Inga problem. Nu är det bara typ 10 kvar. Retrieve the very old energy detector. K.
kan ni inte resa på något sätt då? Det tror jag inte. Om ni inte kan stacka invis. Nej. Okej. Okay. Ja. Vänta, har du bara en pistol? Du vad du vill. Känns som du vad du vill är bäst mot de här opsen. Yep. Victory. The white stag is ours. Okej, var vi kvar? Vad fan, hur kan det vara så? Att... Nej. Men du lyckas göra grön år i taget, det var killigt. Ja, det är rätt chill. Det tar jävla tid bara. Gavin, the stag must go back to the grove. Kate is waiting for us there. No, my noble friend. The white stag is coming with me. Vad snabbt han reggar. Jag tror han har resetats. Manifestation of hope and faith. In nightmare it will be just the opposite. A creature of despair and hatred. Det verkar inte vara något problem för det. Nej. Tar bara så jävla tid. Förlåt Mocko, jag var lite seg. Lugnt. The white stag is a peaceful creature. You can't turn it into something cruel. Är det bara långt kvar eller? Weak. Japp. Come with me. You would be celebrated. Possibly. Det var inte alls lika många som spelar nu, verkar det som. Eller ja, som i alla fall inte står i området. Och hörs jag bra förresten? Bra. Ja. Oh fuck, jag tror det kommer en boss där borta. Japp. Oh fuck. Nej. Vad skulle man göra för något? Du ska destroy use the DOED to locate a powerful magical object to show the judges. Wow. Ooh. Alltså, kan du gå in vid Ceresa? Eller nej, du är inte in så länge. Okej, vi får väl försöka. Jag kan inte skjuta på de här huvudtaget med invulnerable. Jag kan nu... vad fan? Fan, jag hade tänkt att jag kunde pressa dig när... What the fuck? Tror du att du kan aggra bort dem och sen gå och resa dig på något sätt? Nej, så jag tror deras liksom punkten samlas via här på mig typ. Ja, nu fick jag bort två. Men det fick du ju två. Och sen två till. Fast det blev jag med. Nice. Du hittar verkligen konstiga saker, Johan. Det är ju statyn utav Kormir. Jag ska bara få tillbaka vapen sen gå på de här sista. Ja. Hörru Mocko, kolla på min animation när jag går med den här. Ja. Ja, du ser att du var lite i fyllan. Vad har du druckit? Jag har ingen aning. Var är jag när jag är SPVP? H och sen så längst ner. Tryck på B in. Så kommer du till Tutorial Island. Ja. Jag var där. Men så
Jag kan gå vidare då. Längst upp på berg eller något sånt så finns ja. NPC som tar det till vidare till mist. Men jag är VVV nu. Tror jag. Då tryckte du på G och inte H. Nej men alltså jag gick igenom några portar så kom jag till VVV. Okej, men om du trycker på H och trycker på längst ner så finns det PVP-tab. Ja. Har du hittat den? Ja. Om du trycker på Be in Mist så kommer du till Mist. Go to the heart of the mist. Ja. Just det. Men jag var där. Tack. Och sen finns det PVP-browser. Det finns en NPC som heter. Det finns en gubbe, ja, du måste prata med. Han finns på en trappa. Fan, har vi skitlätt den här bossen. Just det, preview-grejen är inne i game också. Equipment preview. Oh, just det, det är nice. Rätt här. Det var lite mer effektivt med ranged vapen. Japp. Okej, det där var fan inget lätt event. Ouch. Så den här PvP-browser killen. Ja. Det står att all games är 0 av 16. Då är det ingen som spelar PvP. Kan du inte bara join games då? Eller? Det finns play now och join game. Nej men tryck play now då. Ja. Ja, det händer inget. Det kan hända att all folk spelar det här Sylvario Azura alltså. Få spela det här PvP just nu. No. Please, I need your help. Gavin, the hunter working with me to track the white stag, has betrayed me. I don't understand what he's done. He said something about using the stag as a weapon, and that Ventari's tablet was evil. He said he was a member of the Nightmare Court. The Nightmare Court? Stoppers. You were right to come to me. They believe that Ventari's tablet is... Fy fan, vad det var svårt. Tournament time out. Jag klarar det, kök. Om du tittar på den här serverlistan för PvP, står det att alla är 0 eller 0-16? Ja. Ja. Okej. Men kanske ingen som spelar, det låter lite konstigt men... Du kan ju bläddra den här listan ganska mycket. Ja, när all... Om jag klickar på hide empty så finns det inga servers. Det kom någon konstig ryta och så stod den här tournament timed out typ. Vi har redan sett det här Mokko, eller hur? Jag vet. Kan inte vi skippa då? Ja. Oh, Dark Lord, ska vi göra pusslet eller? Ja, det kan vi göra. Nej. Det här har jag inte sett. Det här var ju lätt att hitta. Finns det ingen slash dance? Inte nu. Det kanske kommer att göra det. Är det någon som använder det? Jag tar den som ett nej. Nej, förmodligen inte. Där, fick ni den? Oj, det var annorlunda. Ja. Done. Kan det stå där den folk här? Men jag vet inte, det känns som det inte händer när det klickar. Oftast om du bara tar join game så borde du automatiskt komma med om det finns några matcher.
När Ever Play Now så kommer du till den var det finns någon match. Tror jag mig inte säker. Ja, jag klickar för folk men inget händer. Det är stenhud. Mhm. Alltså, är meningen med att jag passar att man ska... där. De där vistas. Alltså, de där vistas visar en bild på en karta över var den riktiga skatten finns. Ja, okej. Och sen ska man försöka ta sig till den platsen som visas. Ja, ja, okej. Gör dem, jag har skippat alla vistar. Åh, fy fan. Ja, men vaff. Okej, men då har du inte klarat ett enda jumpingpasset egentligen. Va, nej, jag menar, jag gick på vistan, tog det och sen så när det visade så tryckte jag på skip. Ja. Du kan titta nu där videon flera gånger. Ja, men tror jag orkar göra det. Jag skulle göra det själv. Latmask eller? Ska vi gå och göra den där skill challengen som är där uppe? Ja, det kan vi göra. Det kan vi göra. Alltså vi Morgans Spiral. Vad sa du? Vi Morgans Spiral, eller vilken tänker du på? Ja, den där. Okej. Oh, där ramlade jag ner. Seize the moment. Oh, jag väntar också. Jag saknar AOE-attacker på FIF. Om du använder två knivar så får du en sån. En rätt bra. Okay. Du kan stacka upp 12 bleed. 12 stacks bleed typ på 2 sekunder. Eller under 2 sekunder egentligen. Nice. Får man den här skillpointen? Ja, du bara plockar den där blomman och sen så äter den typ. Jag ska göra vad, sa du? Plocka en blomma och äta den från din invent. Okej, okay, det blir rätt. Yeah. Shit, det finns en copperor där. Gigantisk boss kommer nu, tror jag. Oj, jävla cool. Bra pack. Är det bra som missar helt när jag kastar på den? Men jag tror jag har med livvapen. Ah. Ah, jag ser er.
en annan Asura som vill köra med mig och Mokko. Vilka levlar är ni? Jag är level 6 och Mokko är level 4. Du då? Jag är level 2 bara, men jag spelar gärna med någon. Det är bara att komma med. Level spelar inte så jättestor roll i det här spelet egentligen. Nä. Kanske inte blir så här 4. Ja, men jag kan inte scala uppåt direkt, det blir jävligt jobbigt. Nej, visst, men i nybörjarområdena som är i just nu spelar det ingen roll. Det kan vara den lättaste boss jag mött på länge. Oj, Kess, kan du bättre byta till vår server? Ja. Vi hamnar på vår server. Ja, absolut. Oj. Kolla på den här stormen, men den är... När man kör stil på den här krabban händer ingenting. Men kanske inte har något jävla mycket grejer jag fick när jag lootade den. Kan jag på något sätt? Never mind. Jupp, skitmycket grejer av att loota. Vad använder man Mystic Coin till? Jag vet inte. Man har sina döda bra krabbar, jag hittar inte den nu. Jag får göra loot. Vad sa du? Var det finns den där krabben som får det där roots, jag hittar inte. Lägg en liten kista där mitt i vattnet någonstans. Svävar mitt i luften där han dog. Jag är vid den nu. Ding! Du ser mig. Ja. Du ser den. Gud. Ja, men tjena, nu ser jag dig. Rätt skön kombo på thief med pistol i main hand och kniv i off hand. Bara slåa dem med fyren och sen typ ettan. Mm, okej. Yes, hitta shortcut. Nice. Shortcut och knife är någonting jag vill testa. Det verkar riktigt nice. På thief tycker jag den är sådär. Men även när jag kanske använder den på fel sätt. Du Jonas, du laggar jättemycket eller är mitt internet dåligt? Okej. Jonas, vad för mick använder du? Alltså, du laggar lite för mig också. Alltså, jag tror det är du som laggar, för Jonas mick låter jättebra. Ja, för samma här. Det är stenklart. Jaha, så det är mitt internet som är dåligt? Antagligen. Förmodligen. Ja, verkar som det. Alltså, det låter bra på alla, förutom Jonas. Eller Facelet.
Dörr. Jag vet inte, för mig så låter alla okej. Låter alla låter bra för mig också. Samma här. Jag hör i alla fall knappt vad Pagela säger. Strange. Ska vi gå till Vittrö och Gikas? Jag håller på med några quest i början, eller något event. Okej. Okay. Vad är det för event? Det är level 5 event tydligen, men level 3 är det för det. Det verkar gå bra i alla fall. Okej, okay, vi går mot dig. Ja. Vart ska vi? Jäklar, det är en massa flygande stenar. Mokko, jag tog bättre waypointen. Det kostar. Ja, du som min brorsa. jag är en Asura. Asuras är snåla. Är du säker på att du har första tag på? Jag tror inte han har det. Kevin, eller vad heter det? Kevlar, Simpi, lägg på första tag. Jag har inte på det. Här har du inte. Jaha, men... Äter. Jaha. Antingen men... eller så trycker du här till den första tag. Ja. Men alltså på genvägar så lägger jag till tryck för att tala och så genväg så, kontroll. Måste jag göra någonting till för att det ska börja använda. Det dog. Ja, jag ser det. Det kan hända att du trycker på kontroll då hela tiden när du spelar. Nej, det gör jag inte. Om du hör mig nu så jag trycker inte på kontroll för tillfället. Nej, vi hör det nu. Ja, vi hör nog det nu. Men vad ska jag göra till då? Så att jag ska för att funka. Gå in på konfiguration och ljudkonfiguration. Så gör du hela den där tutorialen från början. Så lägger du in där på sitt tak-knapp. Vi har inte väntat bort från mig. Hör ni nu? Nu hör vi dig. Mest med det bra. Jag skulle bara döda tre stycken så agrar jag liksom fem till där. Då liksom de här mina phantoms liksom skjuter på vad som helst. Fint. Ja, nu tror jag det funkar som det ska. Ja, bra. Ja, bra. Nej! Jag var så nära. Vad försökte du göra? De där flygande stenarna typ ovanför stenhuvud och Dajova. Mm. Höll jag på att hoppa över upp till den där stora klippan. Sista hoppet så råkar jag dubbelklicka på W. Vänta, kan man göra det? Fan, yep. Ska jag testa. Mm. Visa mig. Vart, hur går man? Ja. Yeah. Vänta, jag ska respawna och disabla double click till bla bla bla. Ja, jag följer dig i stenhuvud. Vi kan resa dig. Du behöver inte respawna. Ja, det är klart. Är det någonstans där man kan se ping?
Nej, om du inte kör program utanför. Det var typ kontroll alt shift F eller något sånt. Jag kommer inte riktigt ihåg. Nice. Fikon då. Alltså jävlar, man är ju rädd att missa varje jävla hopp. Behöver någon av er någon vapen, typ mace eller svärd eller något? Mm, det är lugnt. Ja, okej. Säg till, jag har lite vapen. En rainbow shortbow hade varit trevligt. Jag har en eller vad nu kommer heta. Ja, det var här unicornbågen. Precis. Ja, det är en sån ska jag skaffa. Nej, fan. Var är de mer? Jag börjar komma till den lite jobbiga biten. Varför försvann alla människor? Det finns väl inga, inte så många människor där, det är väl mest Asuras. Vi är klara, tror jag. Okej. Okay. Fast det var ju skitmånga motståndare som bara försvann. Nej! Jag ramlade ner igen. Ah, shit happens. Alltså jag ska över där. Ja, visst fan ska man det. Ja, ska vi röra på oss eller? Ja, lootar bara lite så. Samlar ja. In lite cash. Du är säker på att ta rätt väg så att man ska kunna hoppa över det? Ja, så. Ja, jo. Jag är ganska säker. Ja, vart ska vi då? Okej, ska vi se om det här lilla hajen är där i sjön. Jag är väl nästan färdig, tror jag. Ja, nästan på toppen i alla fall. Ja, det är fyra områden det här. Okej. Okej, du ser hur det går. Hur tar man bort sitt interface? Man kan inte behöva screenshots. Control Shift 2. Oj, ska vi göra någon hjärta? Heart quests. Ja, visst. Ska vi få upp det här, eller? Ja, vi gör det. Välj bara en fri. Jag vet inte riktigt vad man ska göra, men... Sten, du hoppar nyss tillbaks. Mm, jag märkte det. Kom och spela lite schack med mig här. Jaha. Ja, visst. Så får du här. Ja, där borta var det. Vart ska jag göra? Fortsätt upp till vänster. Okej, så. Är det någon som vet vad man använder en Mystic Coin till? Ja, bra fråga. Nej! Jo. Fan! Åh, oh, det är så roligt ut. Skit också. Nej, hon som var bakom mig failade också på det hoppet. Fan. Det var tis att ramla ner. Ja. Nej.
Antar att du också failar på det hoppet. Ja. Alltså det är inte lätt. Jag klarade det på första försöket. Alltså vilket hopp gör det? Nice. Man hoppar upp till en lite högre sten. Ganska nära klippan. Den jag är på. Det har vi nått. Det var fusk. Ah, ja. Nej. Ah, ja, nu vill jag komma vidare. Just det, jag har en shortbow. Kanske ska låsa upp lite så här skriller till den. Okej, vid den här högra stenen nu. Hur fan ska vi göra det här? Alla jag sätter sig där. Jag har ju dött här. Ah, ja. Jag väntar på er här uppe så får ni komma hit och hoppa först. Förutom hissen där. Ja. Men det räknar inte som en bug, det räknar som en feature. Man blir osynlig. Ja, ah, jo. Väl på sig är det sån, jag har funnit två bugs till nå och det är mer än vad det har varit. Jag trodde för snabbast att spela chess. Jag spelade 4-5 gånger så fick jag. Ja, jag märkte att jag fick rätt mycket där när jag körde. Kan man spela schack? Ja. Asura. Va? Kan man spela schack? Ja. Nice. Asura schack. Nice. Okej. Är det storylinen eller vad är det för något? Nej, den är i början. Det är hjärta. Är det ett schackbröde? Ja. Okej, jag låter Oike vinna så han får det här XP förstås. Ja, det är du som börjar nu så nu kommer ju du vinna. Om du vill. Ja, vi får se. Byter man server så att man som går och hälsar på en annan server? Jag vet inte om det är på, men vi kökte i inloggningsskärmen så finns det typ någon server sak, eller ja, så finns det en knapp där som står get. Om du tar upp serverlistan på ett direkt character. Det var väldigt kärkt. Kan man som PvP på en annan server eller bara PvE då? Både PvP och PvE, men inte World vs World. Ja, okej. Okay. Du ska välja guesting, a guest server. Jag tänkte om det här PvP kanske inte, eller funkar bättre på någon annan server. Ska vi ha personal story? Nej, Mist ligger inuti, vet du det? Det är bland alla europeiska server. Ja, okej. Okay. Det är ingen fel. Hur fan ska man hoppa för att komma upp där?
allt F4 brukar vara snabbt sätt att hoppa upp. Okej, okay. Bra, har ni lyckats eller? Nej, jag sprang iväg för att träna mina short bow skills. Sen så kom jag in till någon nightmare ställe. Mm, jag är på samma ställe jag är med. Nightmare Court. Har ni läst om det i loren? Nej. Ganska häftigt. Det är typ Silvaris som vill döda The Pale Tree. They are the dark side. Yes. Jag håller på att dö nu, för jag vill joina den där. Spana inte Sylvare från The Pale Tree. Försöker bara hitta saker att göra, men det verkar inte finnas så mycket. Nej. Vad ska man göra? Ska man hitta en AI? Som behöver sköld. Nej, fitta. Nu har jag dött fyra gånger. Ni är fortfarande i Sylvar istället. Mm-hmm. Är det okej med att komma? Det var roligare där än här i Asura stället. Vad riktigt? Nej, men de här golems, de dödar mig. Det är ingen kul. Jag funderar på att byta till Asura ställa, ja. Jag funderar att köra Asura idag och imorgon köra Sylvare. Ja, jag kan inte ha liv med det. Mm, samma här. Fast tvärtom. Ja. Fan, jag ska vara klar det här jävla pusslet. We live in dangerous times. Okay. This one kill. Ingen som använder rifle. Nej. Jag tror min elementalist kan ta den. Rifle elementalist. Oh. Nej, vi vill salvage den. Jag behöver crafting materials. Okej. Okay. Nightmare court, nice. Var, men vart är ni vid det där stället? Och vilken level är ni? Kan ni bjuda in mig? Ja, det var det faceless skulle invita alla. Vänta, jag måste ta mig ur det här partiet, men... Ja,
Okej, okay, kan skicka en invite. Jävla eskortkust igen. Men det är inte så många som i vår guild som är inne i Mumble, eller? Nej, tror jag. 13, 14 stycken av vinningarna. En kille som är inne i World vs. World kan ha någon god anledning. Han sitter ensam där. Trophy, Mr. Hawks och Leymone. More representative. Leymone, han träffade jag på ett tag sedan. Han stod i... vad heter det? The Group. Vart är ni? Jag ser inte. Kolla österut i den första mappen. Österut i den första mappen? Nej, jag ser inga blåa prickar eller något sånt. Kan ni typ pinga eller hålla in allt och trycka någon waypoint där? Ah, ni är overflow. Det är därför inte jag ser er. Är vi i Overflow? Japp, det är ni. That's kinda gay. You are. Well, thank you. You. Åh, oh, skönt att jag automatiskt kom in i Overflow. It's nice. Okej, nu är jag strax 50 skillen till Shortbow. Då ska jag testa igen. Jag ska inrömma att jag syns Silvari var utrolig gay. Ooh, undiscovered this. Har ni klarat skill challengen? Jag hopppusslet i, vet du det, Wynom? Vilket? Yep. Det var det då. Okej, nu kör vi. Ja, det är där borta. Okej, jag kommer. Jag ska försöka igen. Infiltrator's arrow. Vart ska jag nu?
klarar du den? En nice vista. Hur i... fan... Ja, man går runt där kanske. Nydlig spill alltså. Indeed. Jag är bara glad att jag valde det här istället för The Secret World eller Terra. Varför skulle man välja The Secret World eller Terra? Jonas, hur kommer du dit? Va? Det är bara hoppa. Är du säker? Alltså du är ju sur. Koffa skulle välja The Secret World eller Terra. Ah, shit, jag dör. Om jag inte skulle studera till okay, hösten så ska jag hoppet. Spela DSV. Wow, Jonas. Nej, fan vad coolt. Funkar inte. Går inte. Nej. Dör man ifall man ramlar ner här? Mhm. Yes. Åh oh, nej! Klarar han det? Sluta! Nej! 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 Hur gjorde du det? Jag hoppade! Var? Berätta allt! Vart siktar du på stenen? Höger, vänster? Hör jag? Hör någon mig? Hallå? Ja. Du står och laggar. Du kraschade. På första försök också. Men jag klarade det också på första försöket. Sen har jag inte klarat det mer. Men vad skulle man göra efter man kom upp hit? Jag vet inte. Fanns det någonting där eller? Jag vet inte, men fan, jag kommer inte in. Du står bara connecting. Mm, jag vet, det var jätteroligt. Du var precis på sista steget att komma upp och då kraschade. Någon in? Så det fanns inget coolt där uppe. Det är klart måste göra. Kommer någon in ja. Eller? Ja, alla vi är inne. Okej. Okay. Kraschar det bara för mig eller kraschar det bara? Kraschar bara för dig. Bara för dig? Ja. Va? Jaha. Okej, okay, nu kommer jag in. Kommer jag stå där uppe eller kommer jag bli en rollbackad? Ingen aning. Nej, jag står här uppe. Skit. Fast på en annan server. Men vad ska jag göra? Ska jag hoppa ner på den här klippen? Mm, jag tror det. Se om det finns någonting roligt uppe. Det finns massor med juvenile, vet du, spider hatchlings och spider. Men hallå, vad är den där skill-challengen för något? Den var ju där nere, den har vi ju bara för skojskull. Aha! Jag tror det var skill-challengen. Kan ni komma till min server? För far tjuvpik är full, jag kan inte komma dit. Vi håller på med en instans just nu. Okej. Okay. Är det så att man kan välja om man vill vara i Overflow-server nå? Du kan inte välja själv, men om du är med i ett party så kan du högerklicka och join samma server. Ah, okej. Okay. Så alla i samma party kan spela tillsammans då. Kunde man göra det i första beta-weekend-eventen också? Nej, bara andra.
Andra, ja. This centaur Ventari, the human Ronin, neither were Silvari. Why do we lend their words such credence? Ventari's tablet shackles us. In its shadow, we're slaves to an imposed morality, rooted in oh, weapon switching, äntligen. And so should you. Jag kan fortfarande inte göra det. Dreams, many things. It is light and dark, love and anger, good and evil. So, come to us in the forest, saplings, and we will teach you more. We will give you freedom and give you the truth. Här uppe finns det två sina veterans. Eller kanske inte veterans, men de är level 8. They made a few good points. Alltså, in i den här alltså, insatsen. Stenhuvud. Jop. Har du verkligen inviterat Hans the Pagan? Ja, jag kickade honom. Ja, ah, okej. Okay. Är det någon annan som har kommit upp? Nope. Alltså då, är det lite mobs där uppe som man ska döda för en quest eller någonting? Nej, det är level 7 mobs, jag är level 6. Jag kan inte ta dem. Ja, det är klart du kan. Nej, de är två stycken, jag är ensam. Och de har bleeding och knockback, jag vill inte bli knockbacken ner i det här stupet igen. Ja, fy fan. Oh fuck! Han knockar ner mig. Och jag tog inte den där waypointen. Au. Grattis. Tack. Jag känner mig lyckligt lottad nu. Yes, you're smart enough to know you're in trouble. Tell us where you're keeping the white stag and you can go back to your friends. If I tell you, fy fan vad gay den här personen ser ut. Tell us where the stag is or I'll call out your tongue with my blade. No, listen. Är det där, va? Okej. Okay. No. We'll betray your trust as long as you tell us the location. I'm the mushroom man. I believe him. It's Gavin. He has the stag caged in a camp further north. It's a creature of hope. So turning it to despair will help liberate us. And the pale tree too. Thank you. Now we'll keep our word. My name is Sharon Minstas now. Boom. There we go. Kate, please. Hello, folks. Better sir. Hello. I got sista betan då. Ja, det är nästan lite sån trist på en måte. This courtier will carry their warning. Varför är det otroligt gøy, men väldigt trist. Nej, för det har varit sista månaden. Nej. Jag känner sån hele tiden går du og venter på news, liksom, sånn, åh, hva skjer nå, hva skjer nå, hva kommer neste defa, hva kommer neste defa, hva skal jeg teste neste defa, ikke sant? Hva kommer til nytt nå? I denne betaen, ja. Ja, det kommer til bare i Vassura, blant annet. Stilig. Mm. Og noen nye bugger, det er trevligt. Nye bygger. Hva er det igjen? Du skal ikke åke hiss. Det er et tips. Hvorfor ikke det? Åker du hiss i den här Silvare-zonen så blir det osynliga bygger och måste relaga, tror jag. Lol. Ja, det finns inga andra bättre ord. En lol. Apropå lol, League of Legends har väl blivit